Puerto och på El Puerto kan man simma med sköldpaddor. El Puerto ligger på sitt västra Teneriffa. Där ligger den nedanför en by som heter Armenine. Det kostar ingenting, fast det finns en restaurang där och då så måste man betala. Så kan man simma med sköldpaddor och klappa dem. När jag var där så klappade jag en sköldpadda. Innan man åker så måste man packa snorkel och badkläder. Det är väldigt stenigt i havet. På El Puerto är att man kan klappa sköldpaddor. Och det sämsta är att man inte kan hitta sköldpaddsägg.